1. 2. Kör. Starten har gått i dagens femte lopp. Vi har till ledning 1 Klackvickan, galopp för 5 Nygårds, 8 Nygårds Drivex. Med som andra följer 2 Gula Ölven, sen har vi 3 Gårds Bolinder, vi har 4 Harabactus. Innan så fjärdes följer 9 Brunexa, med i andra spår följer 10 Lapplove. Vi har sen på innerspår 5 Klapperar på innerspår, 6 Lykke Kim med i andra spår, 5 Fix Odin med sen 13 Lillkära Valle. Men i täten i två längders ledning, där har vi 1 Klackvickan, börjar 500 meter på 31,9. Följs i rygg av 2 Guljölven, först i andra spår, 4 Harabactus invändas som 3 dess 3 Nygårds Bolinder med i andra spår, 10 Lapplove. Med sen 9 Brunexa har sin rygg, 5. Diskvalificerad häst nummer 6, Lykke Kim med Ulf Wost. Med sen i andra spår följer 5 Fix Odin. Vi har invändigt 14 Eulalius efter en liten lucka, 7 Rado K, 11 Idun, en avancerande 12 Spikpila. Längre ner sen har vi 8 Nygårds Drivex, 13 Lillkära Valle och 15 Bestrigo. Diskvalificerad häst nummer 15, Bestrigo med Ulf Sjöberg. I täten är Klackvickan, passerar varvet på 29,9 och leder med 4 Harabactus i andra spår. Ryck på ledaren följer 2 Guljölven i andra paret, utan 10 Lapplov invändet som tredje, skalperar 3 Nygårds Bolinder. Med sen följer 9 Brunexa. Vi har i tredje spår avansemang av 5 Fix Odin, med i rygg följer 12 Spikpila. Vi har också med 7 Rado K, 14 Eulalius och 11 Idun. 850 meter till mål för ledande 1 Klackvickan. Leder med 4 Harabactus i andra spår och fram via tredje spår en avancerande diskvalificerad häst nummer 3, Nygårds Bolinder med Daniel Selin. De är ute nu på den sista bort till långsidan med 1 Klackvickan, 4 Harabactus och i tredje spår en avancerande 5 Fix Odin. Med i ryggföljer där 12 Spikpila. 550 meter till mål för ledande 1 Klackvickan. Närmaste följd av via tredje spår 5 Fix Odin. Vi har ryck på ledaren 2 Guljölven med i andra spår, 4 Harabactus också med i tredje spår, 12 Spikpila. In i slutsvängen, en längs ledning för 1 Klackvickan, närmast följd av 5 Fix Odin. Via fjärde spår nu 12 Spikpila, följ i sin rygg av 10 Lapplove. 1 Klackvickan, 5 Fix Odin och via tredje spår 12 Spikpila. Inne på upploppet har vi 12 Spikpila, närmast följd av 1 Klackvickan, längre ut av banan 10 Lapplove, 7 Rado K, mindre än 100 meter till mål, en längs ledning för 12 Spikpila, närmast följd av 10 Lapplove. Det är 12 Spikpila längre för 10 Lapplove, vi får en åt mål, 12 Spikpila, Magnus Korvald.